Elbro har jag aldrig stått inför innan och Susanne med tidigare. Det är lite läskigt egentligen med Elbro. Jag tänker tillbaka på min förra eltävling att lugn och blås. Det är enda tanken som finns. Eldprovet går ut på följande. Ni ska skapa en brasa som blir så stark och så hög att den bränner av repet ovanför eldstaden. Den av er två som gör det först ansluter till de övriga i finalgänget. För den andra är det färdigt med äventyr. Bägge har förstått? Yes. Bägge är redo? Yes. Kör! Startskottet går och jag är fullkomligt uppslukad i liksom, och slänger fram grenar och börjar tälja. Och de här akasiaträden, de är ganska hårda. Så när jag täljer och täljer så kommer det liksom inte mycket flis. Liksom. Så att på med pinnar och hoppas att det tar sig. Det jag har lärt mig är att man ska försöka bygga på höjder med ganska mycket luft. Sen hör jag hur han sätter igång och då täljer jag fortfarande. Och till slut tänkte jag bara, nej, nu får jag chansen ändå då, fast jag inte har så mycket då. Ja, bägge två hittar fäste, så ja. Så gäller det att ha de där små pinnarna nu. Jag får ju eld flera gånger, men den fäster det inte. Och jag undrar varför den inte gör det. Jag bryter några av kvisten så den är väldigt färska. Det var mitt misstag, jag skulle haft mycket torrare trä. Jag har eld och börjar blåsa. Och då hör jag hur Sven börjar om. Då känner jag att mitt självförtroende ökar lite grann. Ja, men jag blir ju stressad av att det inte tar. Och så samtidigt så märker jag att hon har fått bett på sin eld. Och jag får då fästa i trät. Lugnt och stilla. Frustrationen växer och stressen och adrenalinpåslaget växer. Så liksom. Och sen kom igen där. Ja! Ja! Hej, grattis. Här. Yes! Du gråter. Ja, lite tufft kanske. Susanne, för dig väntar finalen tillsammans med Pelle, Anders och Lassie. Fixar du det? Ja, jag fixar det. Ja. Girl power. Ja. Nej, jag är skitstolt att jag är i final. Jag är så jävla stolt in i hjärtat. Tack. Sven, yes. Femma, är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Ta det. Ja. Självklart vill jag göra finalen, men jag har liksom uppfyllt det som har varit mitt stora mål, att få komma till alla de här magiska platserna. Och det har jag gjort. Sen, visst, det har varit jättespännande med final, men nu blev det inte så. De var 10 stycken som begav sig ut på äventyr. Det där är de 4 som är kvar när vi har kommit fram till själva finalen. Vem av de 4 blir den största äventyraren? Det avgörs nästa lördag klockan 20:00. Då det är dags för den sista vandringen. Tills dess, Hakuna Matata.